Tjena, Nisse från Säfsen här. Det är fredag vecka 8 och vi är mitt uppe i sportloven. Idag är Salomon atomiker och har lite skidtest, så dagens gäster får prova på årets skidor. Vi har fortfarande jättemycket snö i backarna, vi har massor med vinter kvar, så passa på att komma hit och åka lite skidor så kanske vi syns i backarna. Ha det bra så länge!